åka kan jag tänka. Kan man på där fram eller? Nej, nej. Ja, du kan kliva på och så står där fram. Det är bara att välja. Eller sitta här inne. Nej, vi står där ute. Ja, ja men du klipp på där fram då. Eller gå igenom vagnen. Gå igenom vagnen. Hallå, vad blir det? Kolla den där. Ja, jag är på spårvagnen och sitter och kör 24. Då ska vi se. Ja, ja. Ja, just det. Ja, just det. Ja, just det. Sen då var det här var det. Den gäller. Tack. Jaha, tack. Ja, en timme gäller om det. Ja, det kanske inte var mer än en timme, men nu har jag sagt det så har jag sagt det. Ja, det var det. Ja. Men det får vi ju. Tack. Tack. Nej, jag ska möta dem där som vi kör på Får man vara med här ute och filma? Ja. Schysst. Thank you.
Om ni får plats, det är ganska fullt nu. Det kommer mera gamla vagnar så att ingen får. Där kommer en Mustang. Det var ju lätt idag. Han går runt där ute på fågeln. Var är Linje idag då? Han kommer där bra. Ja, hej då. Ja, det är ju för att det är fastpris. Ja, det är väl för mycket vagnar antar jag. Det är 5 stycken Göteborgsmotorvagnar i Stockholm. Det är så att det finns i Göteborg som har en. Det kommer alldeles strax en ny modern vagn och kan åka till Skansen. Eller till Valmarsudde. Och nu väntar på en ny vagn.
båda. Ja. Det är så frustrerade människor som, eller bilister som säger att de inte förstår.